Bleeding Show. Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 001 är en unik produkt som du bara inte får missa. Tack vare sina professionella ljudupptagningar och samarbeten är Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 001 den enda produkten i sitt slag. Du kan lyssna på din Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 001 i en rad tekniska apparater. Såsom i din MP3-spelare, i datorn, i ditt hi-fi-stereosystem, ja, till och med i bilen. Med din Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 001 kommer du aldrig behöva ödsla tid på att leta ny musik igen. Den här produkten har allt du behöver och lite därtill. Har du till exempel svårt att hinna med i det raska tempot? Misströsta inte. Vi har lösningen för dig. Med din Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 001 medföljer ett häfte med all lyrik så att du lätt kan följa med till din favoritbeat. Medföljer även en självhäftande klisterlappsdekal med logotyp. Bleeding Utopia ger dig allt detta och mer. Ja, du hörde rätt. Du får ännu mer. Med din Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 001 får du inte bara med ett sånghäfte. En klisterlappsdekal med logotyp. Du får även inte bara ett, inte två, utan tre elgitarrsplektrum. Du kan även beställa Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 002 till din grammofonskivsamling. Men det roliga är inte slut här. Dessutom får du en kondom för att förhindra oönskade avkommor. För att inhandla dina önskade produkter, klicka in här. Eller här. Inte här. Men här. Så gör nu som alla andra. Komplettera din skivsamling med Bleeding Utopia Darkest Potency BMR 001 och BMR 002. Och gör det nu. Jag beställer då så går jag och duschar så länge. De har t-shirts också.